Ja, vi har ju bott här 20 år, jag och min man, och vi har två barn, en 14 och en 20-årig flicka. Och för 5 år sedan så började det hela med att någonting rasade ner från en fönsterbräda här. Och saker har flyttat sig, det har smält i väggar. Och det blev så jobbigt till slut att jag hade hittat ett medium som hjälpte mig att rensa ut. Och han sa att det fanns en liten pojke här. Han lät pojken vara kvar. Han sa att han hade kommit genom en tavla som jag hade köpt på loppis. Och om jag eldade upp tavlan skulle även pojken försvinna. Men jag tror han är kvar.